tomten, jag vill ha riktig jul som sonen har när man är liten. Tomten, jag vill ha riktig jul som sonen har när man är liten. Tomten, jag har riktig jul som sonen har när man är liten. Tomten har riktig jul. Har det sjunga hemma hos dig? Ja, det har jag. Har du? Ja. Kan du mer julsång? Snart kom tomten till oss. Snart kom tomten till oss. Snart kom tomten hem till oss. Och sen är slut. Kan du den här? Tipp, tapp, tipp, tapp. Kan du den? Nej, jag kan blinka lilla stjärna. Sjung den då. Blinka lilla stjärna. Där hur jag undrar var du är. Där lockar du min syn. Det är inget mer, jag vet inte hur man sjunger. Kan du en annan låt då? La. La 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 la. Okej. Det kommer pojkar som sjunger den här låten. Jag får sjunga den låten. Va? Kan du någon mer låt? Nej. Är du säker? Mm. I ett skog slut. Det stod. Hur går den låten? I skog slut. Nej. Jo, där. Nej, det är det inte. I skog slut. Nej. Jo, där. Nej. Jo. Nej. Jo, säger jag. Ska du slå vad? I skog slut. Nej. Jo, där. Ska vi slå vad? Ja. Ja, kom då.